Gänget på nöjesredaktionen kan ni se om tio minuter i grannkanalen. Den något ovanliga kombinationen Tom Cruise och Dustin Hoffman spelar bröderna Babbitt. Den ene en självupptagen yuppie, den andra en autistiskt snille. Det sägs att det var Dustin Hoffman själv som kom i förslaget att hans karaktär skulle vara autistisk. Och Vem vet, det kanske var det som gjorde att han också fick en Oscar. för sin roll i den här filmen. Spänn fast säkerhetsbältena, för vi ska nu ut och resa med Raymond, Charlie och Rain Man.